Alf Westerberg, det är hemmamatch på måndag mot Elfsborg. Hur tycker du känslan i laget är inför matchen? Jo, men känslan är väl god tycker jag. Vi har ju faktiskt 5 raka tävlingsmatcher utan förlust och det måste ju innebära att vi kommer in med ett gott självförtroende. Samtidigt så jobbar vi på att hitta ett bättre passningsspel, att framförallt klara av att driva spel och styra spel över längre perioder i matcherna, naturligtvis helst hela matcherna, för det har vi haft svårt för även om vi har fått resultat på sistone. Hur bra var insatsen i cupen mot Trollhättan? Ja, man kan säga att den var så bra som behövdes. Det var inte spelmässigt någon vidare bra match. På väldigt svårbemästrad plan spelade vi på också för all del. Men jag tycker att efter deras kvittering i andra halvlek så sjönk nog kvaliteten lite för mycket. Men tack vare en väldigt fin individuell prestation av Mattias Adelstam så vinner vi matchen och det gör vi väl ändå rättvist. Det är aldrig helt enkelt. Lång bussresa rätt ut mot ett väldigt taggat motståndarlag. Men ja, det är okej att vi vinner matchen tycker jag. Hur viktigt är det att en offensiv spelare som Adelstam som gör 2 mål här nu i cupen? Ja, men det är naturligtvis väldigt viktigt för att det är så mycket för som handlar om självförtroende. Han gör 2 fina mål som sagt och Mattias har ju goda fötter så att säga som vi hoppas ska producera poäng i Allsvenskan också. Peter Abelsson spelade i Trollhättan. Är han helt återställd efter sin skada och redo för Allsvensk spel också? I princip får man säga det så. Ja. Givetvis så har Peter fortfarande en del att hämta in både spel- och konditionsmässigt här efter sin långa bortovaro. Men han gör en bra insats i Trollhättan och Peter är på sitt sedvanliga manér stark i slutskedet när vi stundtals har lite tryck på oss. Så att, det var ett stort steg fram tycker jag för honom. Är med och konkurrerar om en startplats till måndag? Ja, det är startplats. Är väl kanske tveksamt i det här läget, men han finns ju här i bilden i alla fall. Hur är i övrigt läget i laget, skadeläget? Ja, det ser väl relativt bra ut. Vi har Dennis Melander och Josef Fakro definitivt utanför. Viktor Svensson spelade ju 90 minuter i Trollhättan, men har en baksida som besvärar honom. Och Andreas Graham fick avbryta dagens träning med besvär från sitt knä, så att där har vi väl 2 frågetecken inför matchen härnäst. Men Dennis och Josef är borta ett tag till, men i övrigt så är det intakt. Till sist, hur ska man spela för att slå Elfsborg? Man ska spela väldigt bra för att slå Elfsborg. Alltså jag tror vi kan och vet om Elfsborgs sätt att spela. Vi har givetvis tittat ingående på dem som vi gör med våra motståndare. Men jag får komma tillbaka till det här att vi själv måste lyfta oss lite till. Vi måste vara bra över 90 minuter. Vi måste klara och följa matchplan 100%. Och sen så handlar det om att individer höjer sig också, va? Och verkligen plockar fram sitt absolut bästa kunnande. För att det kommer att krävas. Det finns gott om spelare i Elfsborg som kan avgöra den här matchen. Vi hoppas att det finns fler som kliver fram hos oss och som kanske kan bli matchvinnare.